Det har hänt över ett dussin gånger att vi nästan fick ett kärnvapenkrig mellan USA och Ryssland startat på grund av ett datafel eller något annat sorts missförstånd helt enkelt. Ett par ledare kan ge order om att avfyra vapen som inom några minuter skulle innebära slutet för världen som vi känner den. Ju spändare politiskt läge och ju mer vi förlitar oss på tekniken, desto större är risken att kärnvapenkrig blir verklighet. Både Indien och Pakistan har kärnvapen. Och den pågående konflikten kan snabbt trappas upp. Storbritannien har också meddelat att de kommer att öka antalet kärnvapen med 40%. Och Trumps oberäkneliga ledarskap har visat att även USA kan hamna i riskzonen för att dras in i kärnvapenkrig. Men en kärnvapenkatastrof kan ske oavsett vem som sitter på makten. Genom historien vet vi att världen varit hisnande nära kärnvapenkatastrofer minst ett 20-tal gånger. 1979 fick USA uppgifter om att missiler från Sovjet var på väg. Under några pressade minuter planerades för en motattack. Sen upptäckte man att en tekniker glömt stänga av ett krigssimuleringsprogram och att attacken inte var på riktigt. 1983 fick Sovjet signaler om att 5 missiler var på väg mot dem. Officeren som tog emot larmet hade bara 15 minuter på sig att besluta om det var ett falskt larm eller om man skulle beordra en motattack. ...1995 upptäcktes en missil från Nordnorge på rysk radar. Jeltsin aktiverade kärnvapenkoderna, men tvekade, som tur var. Det visade sig att Norge skickat missilen i forskningssyfte och att de informerat om övningen, men att informationen kommit på villovägar. Konsekvenserna av ett kärnvapenkrig skulle bli fatala. De konsekvenserna av ett kärnvapenkrig skulle bli katastrofala. Först skulle miljoner av människor dö i användande kärnvapen. Men även de långsiktiga konsekvenserna för resten av världen hade också varit katastrofala. Till exempel ett kärnvapenkrig mellan Indien och Pakistan skulle leda till så mycket sot och rök i atmosfären att globala temperaturer skulle drastiskt sjunka, en ny mini-istid helt enkelt. Det här skulle ha fruktansvärda konsekvenser för matproduktion och leda till världssvält i många år framöver. Även vi i Sverige skulle drabbas av kyla och matbrist. Så vad kan vi göra för att minska risken för kärnvapenkrig? Den 22 januari 2021 trädde FNs kärnvapenförbud i kraft. Ett historiskt steg mot en värld utan massförstörelsevapen. Över 50 länder har ratificerat avtalet. Sverige är inte ett av dem. Regeringens ovilja att skriva under konventionen förklaras officiellt med att konventionstexten är otydlig. Men den faktiska orsaken är påtryckningar från bland annat USA. Den svenska regeringens kärnvapenstrategi går ut på att vi ska låta USA och de andra kärnvapenmakterna nedrusta. Men det var inte män som ledde kampen för kvinnors rösträtt. Och det var ju inte vita som ledde kampen mot apartheid i Sydafrika. Och på samma sätt så kommer det aldrig vara kärnvapenstaterna som leder kampen för kärnvapennedrustning. Det måste vara de länderna som drabbas och inte har kärnvapen. Sverige till exempel. Om Sverige skriver på förbudet mot kärnvapen så sänker man tröskeln för andra länder att göra detsamma. Sverige måste visa ledarskap i den här frågan
och öka pressen på kärnvapenstaterna. Vi kan inte bara låta USA, och Ryssland, Kina bestämma takten. Vi behöver vara modiga och vi behöver visa ledarskap. Så länge det finns kärnvapen i världen går ingen säker.